Hej och välkommen till den här Scratch-kursen. I den här kursen så ska vi lära oss att använda någonting som kan vara väldigt kul för många där ute, nämligen hur man gör en animation eller ett spel där man rör någonting med piltangenterna men som bara får röra sig inom ett visst område. Vi ska också använda kloner igen. Kloner har vi använt förut i projektet Havet är djupt. Men nu är det dags att använda kloner för att skapa ett sorts spel som liknar ett spel som jag vet att många barn spelar väldigt mycket just nu, ett spel som heter Undertale. I spelet Undertale så styr man ett litet hjärta och aktar sig för saker som kommer flygande in mot en. Det är stridssystemet. Jag tänkte vi skulle lära oss hur vi bygger en liten kopia av det där stridssystemet. Det kan man använda i massor av olika typer av spel. Och det första vi ska göra det är att ladda in ett hjärta och se till att man kan styra det med piltangenterna. Man ska kunna styra det upp och ner och vänster och höger genom att trycka på piltangenterna. Men det som är speciellt med hjärtat i Undertale och i det här spelet som vi ska bygga det är att det bara får röra sig inom ett visst område. Så att hjärtat får inte gå över hela scenen utan bara inom en liten låda. Vi tar och börjar med att ladda den där lådan. Och allra först ska vi ta bort katten för katten ska inte vara med i det här spelet. Så vi håller ner shift och klickar på katten. Och så väljer vi radera. Sådär. Nu tar jag och trycker på ny sprite-gubben. Och så ser vi en bit ner här så finns den som heter button 3. Den passar ganska bra att använda som låda som hjärtat måste hålla sig inom. Men lådan är lite liten så jag tar det här för stora verktyget. Och så tar jag och gör lådan lite större. Här kan ni välja själva hur stora ni vill att lådan ska vara. Men jag tror ungefär så där blir lagom. Nu är det dags att ladda in ett hjärta. Så då trycker jag på ny sprite-gubben igen. Och så tar vi saker och så letar vi upp hjärtat här. Jag ska scrolla ner en bit. Där, heart. Och det här hjärtat istället, det är för stort. Det kan knappt röra sig innanför lådan här. Så då tar vi och tar förminska-verktyget. Och så gör vi det så där kanske ungefär. Lite lagom. Det vi ska göra nu det är att se till att hjärtat rör på sig när vi trycker på piltangenterna. Men vi ska bara låta hjärtat röra på sig om det befinner sig innanför den här lådan. Så tanken är att när vi trycker på pil upp, då ska hjärtat gå upp om det ligger under den här kanten. Och samma sak för ner och vänster och höger. Och för att göra det så behöver jag koll på hjärtats koordinater, alltså var på scenen hjärtat befinner sig hela tiden. Hjärtats x- och y-värden. Och då finns det två sätt att ta reda på en sprites x- och y-värde. Ett sätt är naturligtvis att trycka på hela i-et. Så ser ni att x och y för spriten står här och när vi flyttar på hjärtat så ändrar sig värdena där också. Men medan vi programmerar nu så kan det vara praktiskt att slippa gå in där. Och då ska jag visa att under kategorin rörelse för hjärtats skript, allra längst ner, så finns det tre stycken bollar som är värden för x, y och riktning. Och precis som med variabler så kan vi kryssa i de här rutorna bredvid så dyker de upp på scenen. Och nu kan vi hela tiden medan vi programmerar se hjärtats x- och y-värde. Sen när vi är klara kan vi stänga av visningen igen, men just nu kan det vara praktiskt att ha koll på. Då ska vi sätta igång. Och det första vi ska göra det är att vi ska hämta en grön flagga så att när spelet börjar så händer någonting. Sen ska vi ta en för alltid loop. Och sen ska vi, precis som jag gjort i andra spel, använda känna av villkor för att känna av om en tangent är nedtryckt. Så då tar vi och börjar med att ta ett om då och släpper in i loopen. Och då kan vi kolla om jag tangent är nedtryckt. Och istället för mellanslag så tar vi uppåtpil. Så om tangent uppåtpil är nedtryckt, då så ska vi ändra y-värdet för den här för hjärtat. Så då går vi till rörelse så har vi ett block som heter ändra y med 10. Och då kan vi se att när vi rör hjärtat uppåt så ökar y-värdet. Och det betyder att vi ska öka y-värdet när vi trycker på uppåtpil. 10 tror jag är lite mycket. Vi testar med 1 först. Så där. Nu trycker jag på uppåtpil här så börjar hjärtat åka uppåt. Fast lite för långsamt. Vi tar och ökar y-värdet kanske till 3. Kanske känns lagom. Så där. Men ni ser också att hjärtat åkte utanför kanten. Det var ju precis det inte skulle få göra. Nu behöver vi berätta för Scratch att vi vill att den ska endast flytta på hjärtat om hjärtats y-koordinat är under ett visst värde. Det vill säga när hjärtat har kommit upp till den här kanten, då ska den inte flytta sig längre. Så då tar vi och tittar, när vi har ställt hjärtat här på precis så att vi tycker att det räcker att den rör vid överkanten, då är hjärtats y 18. Så det vi behöver ha koll på nu det är om hjärtats y är mindre än 18. Då kan vi ta och lägga till ett villkor till. Om, och så släpper vi den där. Här har vi ett villkor inuti villkoret.
Först kollar vi om tangent uppåt pil är nedtryckt. Och då kollar vi om, och så tar vi en operator. Och så kollar vi om någonting är mindre än någonting. Nämligen, och så går vi till rörelse, hjärtats y-läge är mindre än 18. Får vi skriva in. Då, men bara då, så ska vi ändra y-läget. Om jag testar det här nu så kommer hjärtat inte att röra sig längre när jag trycker på uppåtpilen. Och det är för att hjärtat redan ligger på 18. Men om jag flyttar ner hjärtat en bit så ska ni se att nu kan jag flytta hjärtat. Men så fort det kommer till kanten så stoppar det. Nu behöver vi göra egentligen precis samma sak fast med lite olika värden. För neråtpil, vänsterpil och högerpil. Och då skulle vi kunna kopiera. Men för att ni ska ha en chans att hänga med lite bättre så tänkte jag ta och göra det här manuellt. Så då börjar vi med neråt. Jag tar ett nytt villkor och nu gäller det att släppa det på rätt ställe. Inuti loopen men utanför det andra villkoren vi använt. Om tangent nedåtpil är nedtryckt. Då ska vi ändra y. Och så lika mycket då, men istället för 3 så ska vi ändra med minus 3. Och så testar vi. Nu kan vi gå ner, fortfarande utanför kanten, och vi kan gå upp. Så vi behöver det där extra villkoret som håller koll på om y-läget är rätt. Så då går vi till kontroll och så hämtar vi en till. Om då och släpper där. Och var är då en bra nederkant för hjärtat? Då lägger vi hjärtat där vi tycker att nederkanten är ganska lagom. Så där. Minus 46 ser bra ut. Så då behöver vi nu hålla koll på om hjärtats y-läge är mer än 46. Så då går vi och hämtar en operator. Och den här gången tar vi mer än. Så går vi till rörelse och tar y-läge. Om y-läge är mer än minus 46. Oj, sådär. Nu testar vi. Nu kan jag röra hjärtat upp men bara till kanten och ner men bara till kanten. Och här kan man ju justera hur snabbt hjärtat rör sig. Man kan justera kanten om man tyckte att ja, men det ser ut lite som att hjärtat går ovanför där. Och då kanske vi behöver minska den där lite. 18 kanske var lite för mycket så då tar vi istället 16 där. Ska vi se. Så där, nu känns det mer som att den stannar vid kanten, eller hur? Då gör vi samma sak för vänsterpil och högerpil. Kontroll. Förlåt. Om, och så släpper den på rätt ställe. Om tangent vänsterpil är nedtryckt. Då så ska du ändra x med. Och då är det så att när hjärtat rör sig till vänster så minskar x. Så då ändrar vi x med minus 3. Så testar vi. Jajamän. Och så var det där med att stanna vid kanten. Så vi går till kontroll. Hämtar ett till villkor. Och nu ska vi kolla om x är mer än någonting. Så då går vi till en operator. Och så tar vi mer än. Och så tar vi och hämtar x-läge. Och så ska vi kolla var är en bra vänsterkant då. Där kanske. Och då är x ungefär, eller exakt, minus 73. Så om x är mer än minus 73, då får den röra på sig. Nu ska vi testa. Nu funkar det inte för att jag inte har flyttat på den. Flytta på den först. Och så kollar vi att den stannar vid kanten. Bra. Nu börjar det bli klart det här. Nu är bara högerpilen kvar då. Kontroll. Släpp den på rätt ställe. Om. Tangent. Högerpil. Nedtryckt. Då ska du ändra x med 3. För när man ökar x så går vi till höger. Och så måste vi se till att den stannar innanför kanten. Så ett villkor till. Om. Och nu ska vi då känna av om x är mindre än någonting. Om x är mindre än, och så ställer vi den vid kanten och kollar värdet. Mindre än 57. Då hämtar vi x-läge. Om x-läge är mindre än 57, då får den röra sig. Så där. Nu kan vi röra hjärtat över hela lådan, men inte utanför. Perfekt. Nästa steg är att skapa de här fienderna som kommer som man måste akta sig för. Men vi börjar med att stänga av X och Y-visningen så vi inte längre behöver ha dem, för de behövs inte längre nu. Och så tar vi och laddar in det som vi tycker att vi ska använda som fiende. För att hålla det enkelt så tar jag och tar den här bollen här. Bollen är lite stor, så vi tar och minskar den lite. Den här bollen ska vi klona. Och när vi klonar den så ska den dyka upp från olika ställen på scenen. Så att den hela tiden åker in mot hjärtat och vi måste akta oss för den. Och för att göra det så behöver vi använda det här speciella händelseblocket, eller förlåt, kontrollblocket som heter när jag startar som klon.
För att den här bollen kommer vi att klona ifrån scenen och saker ska hända flera bollar samtidigt, precis som vi gjorde i Havet är djupt. Det första vi ska göra är att bestämma var på scenen den här bollen ska ligga. Och då vill vi att den ska ligga någonstans utanför den här boxen. För att om den börjar här inne, då kommer det bli väldigt, väldigt svårt att klara av och akta sig för den. Så vi börjar med att kanske lägga den någonstans här uppe bara. Och då tittar vi lite på X och Y-värden och då kan vi kolla på muspekarens värden här. Så ser vi att här uppe i det här hörnet så är X någonstans ungefär minus 200 och Y ungefär 150. Så då går vi till rörelse och så tar vi gå till X minus och Y plus. Men så tar vi lite slump där, så vi tar in ett slumptal mellan, ska vi ta kanske minus 200 och 100, så kan den röra sig ganska långt till höger också. Och så tar vi slumptal för Y. Och så tar vi istället då, ska vi se, var kan vara ett Y kan vara bra. Ungefär någonstans mellan 80 och 160 säger vi. Från 80 till 160. Sådär. Och det den ska göra då, det är att den till att börja med ska vända sig mot hjärtat. Och då finns det ett rörelseblock som heter peka mot. Så då använder vi det. Så bollen ska peka mot den spriten som heter heart. Och sen så ska den för alltid gå 10 steg. Sådär. Nu har vi lite kloner som vi kan testa med. Så då går vi till scenen. Och så tar vi en händelse, nämligen en grön flagga. Vi tar en för alltid loop. Och så ska vi starta våra kloner. Så då tar vi och väntar en sekund. Och sen så tar vi skapa klon av boll. Så nu kommer den att skapa en klon en gång i sekunden. Vi tar och testar. Ska vi se. Där kommer den flygande. Där kommer den flygande. Vi ser att det kommer flygande massor av bollar här. Och ni ser också att när klonerna kommer till kanten så försvinner de inte utan de stannar där. Så vi behöver säga åt klonerna att när den rör vid kanten så ska den försvinna. Så vi stoppar spelet och så går vi tillbaka till bollens skript. Och inuti våran loop här så lägger vi ett villkor. Om, och så går vi till känna av. Om jag, klonen boll, rör vid kanten. Då, och så går vi tillbaka till kontroll, så raderar den sig själv. Och så testar vi igen. Då ska vi se att nu när klonerna startar så försvinner de så fort de rör vid kanten. En grej till vi kan passa på att lägga in på en gång då, det är att någonting ska hända också om bollen lyckas ta hjärtat. För även om vi försöker flytta på oss här så kommer det bli svårt att akta sig. Förr eller senare kommer man träffas. Så då tar vi och gör en liten om-villkor till här. Om jag rör vid och så väljer vi heart. Då kan det spela ett ljud istället. Har vi några ljud på bollen? Ja, vi har ett pop. Då använder vi det. Då ska ljudet spelas pop och så ska klonen raderas också så att den inte fortsätter att flyga. Så testar vi det. Nu när klonerna rör vid hjärtat så säger det pop och det försvinner. Sen skulle vi kunna lägga in programmering för att räkna poäng eller liv till exempel. Och om vi lyckas akta oss så kommer det istället att dö men inte låta. Klonen försvinner när den rör vid kanten. Jag tycker de där klonerna rör sig lite väl snabbt faktiskt. Vi tar och ändrar till 5 steg istället så man har en chans att ändra och flytta på sig. Då ser ni att den här ursprungsbollen ligger ju fast här uppe på scenen. Det behöver den inte göra, så vi går in på bollens inställningar och så gömmer vi den istället. Och så tar vi och i klonens skript väljer ett utseendeblock som heter visa, så att den alltid börjar med att visa sig. Sådär. Nu börjar det likna något. Nu skulle man kunna lägga till olika sorters bollar som rör sig från olika håll. Man skulle kunna hålla koll på hur många man blir träffad. Man kan naturligtvis ändra lite hur snabbt hjärtat rör sig, hur snabbt bollarna rör sig. Ni kan lägga till bakgrundsmusik. Men ni har gjort en Undertale-strid. Och det var egentligen allt vi skulle gå igenom för den här gången. Om ni har några frågor så kan ni alltid ställa kommentarer på filmen. Tack så mycket!